Sex lika tunga brev och ett paket väger sammanlagt 190 gram. Paketet väger 100 gram. Hur mycket väger varje brev? Så har vi brev då. Det vet vi inte. Så skriver vi x gram. Och det ska vara ett paket. Det package på engelska. Paket är ju 700 gram. Så tillsammans är det 790. Så har vi 6x. 6 stycken är det. Lika tunga. Är därmed 700 är lika med 790 gram då. Så vi behöver inte 700 här. Så tar vi båda led med 700. Så har vi 6x är lika med 90. Dividerar vi båda led med 6. Så har vi x är lika med 1. Och då har vi 3 där. Och vi har 5. 15 gram. Hur mycket väger varje brev? Då är det 15 gram per styck.